Oh, hello, anybody out there? And how's your work working out for you? Work. Henke, säg ditt roligaste ord. Vulgörfitta. Ja, det har varit någon ny. Jag vet inte. The first man was in a bone who liked Yes, mother, here comes a new very heavy dog. V8, lyssna nu. Nu kommer V8 och den pratar med dig för den vill business. Hur råkar jag få ut av som en då? Tycker du det? Va? Fint. Inte gravid. Tjock. Jajamensan! Jag har med mig sett. That's what I'm saying. Hello? Sam, that's the hoolie. Jag ska äta upp hennes bröst. I was a wackamore who hit him. And I saw him walk around. Someone else? Jävla helvete. Jag ska slå ihjäl dig! Och de slirar bara däcken. De bara slirar. Tell me what you do. They recommend a huddle. That's some skywalking Luke over here. That sitting dude. Yeah. I work as a worker man. What's in your head? As my own. You can pick us from. You can get a kiss and do all that and it's brown. Penny. Yeah. Henke, säg det roligaste ord. Förbrukningsvara. Nej. Produceringsvara. Vad är det? Det är sånt som har producerat förbrukningsvara, va? Det är inte så pinsamt med folk från Mellanöstern. Ja, vill du med i er väg? Jag vill känna att jag har bakat lite magre. Stranden på våran, ute på stan, tidigare dag. Bor du kvar i samma... Hej, har din mamma respektive pappa ringt angående den där vatten? Oj, vad förväntar oss för det här? Är du könsord då, André? Jag kan ju. Bananiska pöken. Bananen. Nu är det din tur att säga könsord, Henke. Förbröva. Hello, I am the chef that cooks the round with my food slicing dice rake. Cook me a motherfucker!
Oh, jag är en bäckdales ända och hå. Var den evna på, var kommer den här eller? Hej, hallå, kom och hjälp mig. Jag är i ett blått hus, kom och ta mig någon gång. Jag menar, lämna tillbaka pengarna. Och det är ganska högt. Deep fritting, gunu. Ja, verkar den i den? Strömmer ihjäl mig och ses på dig då. Har tagit på sig fint kläder, ska ta partaj. Det skulle ha fattiga barn ha haft! Yeah! Oh, hello. Watch out for the black mama panther. I may be still be watching her around the next bushes. And there's nobody who dancing by that neck.